Hej och välkommen till kommunikation i nya och sociala medier. En introduktion, jag heter Christoffer Kullenberg och i den här videon så ska vi gå igenom det första kapitlet i Simon Lindgrens bok Digital Media and Society. Och kapitlet, kapitel 1 heter som föga förvånande Digital Society och i detta begrepp så ligger det ju Egentligen två begrepp, dels begreppet digital eller digitaliserad och dels begreppet samhälle. Och det som Lindgren gör i det här första kapitlet är att ge ett så att säga ett övergripande perspektiv eller en, en, ett övergripande angreppssätt på hur vi ska kunna förstå det eh, digitaliserade samhället. som så att säga har vuxit fram, framförallt i och med internet och internetbaserade teknologier och tjänster. Och för att förstå vad internet och digitala medier gör med samhället så tar han en utgångspunkt i ett, vad man skulle kunna kalla för ett teknikfilosofiskt citat utav Kransberg, Melvin Krantzberg, som 1986 skriver och det här finns citerat i de första sidorna här att technology is neither good or bad nor is it neutral. Och det här är så att säga ett inlägg i en längre debatt som har varit kring vad, vilken roll spelar de nya teknologierna i det industrisamhället i våra västerländska samhällen. Är det bra eller dåligt? Är utvecklingen... Och vi ser då, framförallt på 1900-talet, framväxten utav bilar, av flygplan, av stora industrier, massmarknader och så vidare. Där det så att säga finns åtminstone två övergripande läger i hur man förstår förhållandet mellan teknik och samhälle. Det ena kan man kalla för det teknikdystopiska perspektivet eller teknikdystopiska filosofier som tar som utgångspunkt att ju mera teknik vi uppfinner och ju snabbare den tekniska utvecklingen går desto mera fjärmas människan från eh, mera ursprungliga eller autentiska sätt att leva sina liv. Så till exempel det löpande bandet och industrierna och så vidare gör att människor måste arbeta och när de arbetar så tjänar de pengar och så kan de köpa andra produkter som i sin tur måste tillverkas och så vidare. Man fastnar så att säga i en spiral utav att tillverka olika saker som man sedan konsumerar. Och många av de här teknologierna då tar oss bort från olika mer ursprungliga sätt att förhålla sig till naturen till exempel. Så när vi får en tvättmaskin till exempel så behöver vi bara trycka på en knapp och fylla på lite pulver och lite vatten och så sköter tvättmaskinen det där arbetet åt oss. Vilket gör att vi sakta men säkert glömmer bort hur det egentligen var att tvätta kläder, Hur känns kallt vatten eller hur luktar smutsiga kläder och så vidare. Så i det här teknikdystopiska perspektivet och framförallt när det kommer till informations och kommunikationsteknologier så menar ofta de, de dystopiska teknikfilosofierna att människan blir mer och mer isolerad från sina Eh, mer naturliga sätt att eh, kommunicera med varandra. Och eh, det här är någonting som vi ser eh, ganska, eh, eh, en ganska vanligt förekommande teknikdystopiska eller teknikkritiska perspektiv i eh, samhällsdebatten. Man talar om att eh, skärmsamhället, att människor sitter med sina mobiltelefoner eller sina läsplattor istället för att se varandra i ögonen och, eh, och prata med varandra. Att det så att säga skadar eh, den sociala interaktionen mellan människor och att vi blir mer distanserade från varandra. Eh, det skulle kunna vara ett exempel på ett sånt här teknikdystopiskt perspektiv på samtiden. Å andra sidan då så finns det en lika stark rörelse som man skulle kunna kalla för teknikoptimister eh, som då ser teknikutvecklingen som någonting i grund och botten positivt, någonting som förbättrar levnadsvillkoren för människor, som höjer standarden, som gör att vi kan leva längre, att vi kan vara friskare, att vi kan vara mer informerade och öka våran kunskap och så vidare. Och att den tekniska utvecklingen är någonting så att säga som berikar mänskligheten. Och det här perspektivet har man då, kan man se under hela den formeringen utav de moderna samhällena. Men när vi får introduceras för digitala teknologier så kanske det här blir ännu starkare då. Det finns väldigt många olika slogans kring internetbaserade teknologier om att det är the information superhighway. highway. Någonting som så att säga en slags kunskapssamhällets motorvägar som kan transportera i hög hastighet stora mängder med information som görs tillgänglig över hela världen och där vi så att säga bara med en knapptryckning kan gå till wikipedia och ta reda på någonting som vi omöjligtvis skulle kunna lagra i våra egna hjärnor. Och att då de här informations och kommunikationsteknologierna i de digitaliserade samhällena skapar helt nya förutsättningar och nya möjligheter för oss människor att så att säga bli friskare, visare och kunna lösa större och, och mer komplicerade problem för oss. Men, det citat här då som Lindgren börjar med att öppna boken med från, från Kransberg. Eh, Kranzbergs “First Law”, hans första naturlag om teknologi är just att tekniken är varken god eller bra eller positivt ELLER dålig. Men så kommer då eh, den här nästa mening efter det den är inte heller neutral. Och med det menas att vi kan inte säga egentligen att tekniken antingen är bra eller dålig i sig. Vi kan inte säga att en smarttelefon är dålig och att en tvättmaskin är bra. Utan det som är så att säga poängen här är att vi måste förstå hur teknologierna kommer till, hur de används och Va, vilka villkor och hur de transformerar sättet som vi lever våra liv på. Eh, det vill säga, de är inte neutrala. Vi kan inte tänka oss att en, eh, en smart telefon är bara ett, en uppsättning olika chip och komponenter som man sen helt och hållet fritt väljer vad man ska göra med. Eller att en, en tvättmaskin bara är en, en snurrande trumma och eh, några ventiler för vatten och pulver och något värmeelement som vi sedan kan använda precis hur vi vill. Utan teknologierna som vi omger oss omkring med, från kläderna vi har på oss till glasögonen som vi kanske har för att kunna se bättre, eller tandborsten vi använder oss av varje morgon, de är inte neutrala. Utan de är skapade, de har en historia, de är skapade för att uppfylla vissa eh, typer utav krav och eh, nå vissa typer utav mål. Och de kan användas på flera olika sätt. Min tandborste är eh, ju tillverkad för att jag ska borsta mina tänder och inte behöva gå till tandläkaren hela tiden och så vidare. Utan tandborsten så skulle eh, det svenska samhället bli väldigt, få väldigt dyra kostnader och så vidare. Så den har en, så att säga, en riktning, ett, ett ändamål, som gör att den här teknologin, tandborste, har en, en mening i våra vardagsliv. Men det betyder inte att det bara är så. Det, det är en, en tandborste kan vi använda som för att putsa skorna med om vi vill. Det vill säga, vi kan använda teknologierna på andra sätt än vad de var ägnade för. Och tandborsten här är ett ganska dåligt exempel för att en tandborste kanske man inte kan använda till så många andra saker än att putsa händerna och putsa skorna med. Men när vi då tänker oss digitala medier, en dator, en telefon, en, en digitalkamera eller en mikrofon eller all den nätverksteknologi som används för att koppla samman alla världens datorer med varandra. Det är teknologier som är mycket mer komplexa än en tandborste och det betyder också att de kan användas på väldigt många olika sätt. Vad man kan göra med en dator det innefattar så många fler möjligheter än vad man kan göra med en tandborste. Och därför så blir det också mer akut eller mer viktigt att hitta olika perspektiv på att förstå de här komplexa teknologierna. Så tekniken varken bra eller dålig men den är heller inte neutral. All teknologi innehåller föreställningar om hur de ska användas, vad de ska vara bra för, på vilket sätt de kanske är dåliga. En kökskniv är väldigt bra för att hacka lök med men en kökskniv kan vara ett olagligt vapen om man har den på en allmän plats. Så en kökskniv är bra i köket, den är dålig på en nattklubb eller på ett café på stan. Så teknikens mening är någonting som bestäms av det omgivande samhället. Tekniken har olika betydelser i olika kontexter, i olika samhällssammanhang om man säger så. Så det som Lindgren ska undersöka i den här boken och som vi kommer att undersöka väldigt mycket på den här kursen är var någonstans möts det digitala och det sociala? Det vill säga, hur påverkar digitala teknologier samhället? Och vice versa, hur påverkar samhället digitala teknologier? Och ett sätt att förstå detta är att inte bara tänka teknologier som artefakter eller, eller föremål eller liksom eh, prylar så här. Att, eh, det här här är en teknologi. Det här är en telefon och den här telefonen har så här många megabytes eh, ramminne och den har den här den här 5g, 4g, 3g eh, anslutningen och så vidare. Det säger väldigt lite om sättet som den här telefonen är en helt central del utav våra vardagsliv och den var inte det för 10-15 år sedan, den smarta telefonen. Utan för att förstå vad den här teknologin gör med oss och på vilket sätt som den påverkar samhället så måste vi förstå den i ett sammanhang, i en relation med andra medier. Och medier kan vi förstå här i en, i ett, i en lite bredare mening än vad vi tänker medier i, i allmänhet sådär. Att medier behöver inte bara vara att den här är ihopkopplad med en, en, en annan pryl här borta, en, en basstation eller en antenn eller någonting, ett, ett stort datornätverk. Utan här talar vi också om att den här innehåller en massa tjänster och mjukvaror. Så den här innehåller en app för att ansluta sig till Facebook. Egentligen så är det inte så viktigt att Facebook rent fysiskt är en mängd datorer någonstans i Kalifornien. Eh, utan det som spelar roll här är egentligen att Facebook det är där som eh, väldigt många svenskar eh, håller hus och det är ett ställe där jag kan hitta mina vänner och min familj och så vidare. På. Så den här telefonen, eller den här datorn eller min internetanslutning den blir betydelsefull i en slags ekologi utav andra hårdvaruteknologier och en mängd olika tjänster som jag använder mig av, eller som vi använder oss av. För att mediera, för att jag ska kunna ansluta mig till mina vänner så använder jag Facebook som ett medium. Sen så råkar Facebook vara en smart liten applikation här på min smarta telefon, vilket gör att jag kan ansluta till mina vänner och bekanta och så vidare när jag åker på spårvagnen här utanför om jag vill. Och det sätter också ramarna för var någonstans i mitt liv som de här medierna är aktiva och var någonstans de här medierna kan användas i mitt liv. Men begreppet medieekologi innebär att våra kommunikationsmedier som vi använder oss av dagligen från smarta telefonen till papperstidningen, till radion, till tvn, till strömmande Netflix smarta tv-apparater och så vidare. Alla dessa medier ingår i en slags ekologi på samma sätt som en groda som hoppar i sjön är ett bytesdjur för en orm som också bor vid sjön. Så kan det som står i papperstidningen bli ett samtalsämne på Twitter lite senare. Om ni förstår vad jag menar. Att medierna relaterar till varandra och diskussioner som förs i ett medium kan flytta över till ett annat medium. Det kan ju en process som kallas för remedialisering eller återmediering i ett annat medium. Så medier befinner sig i ett slags ekologiskt förhållande till varandra. De påverkar varandra hela tiden. Vissa medier är beroende av andra medier. Vi kan se hur sociala medier ibland reflekterar vad som sägs och det innehåll som finns i konventionella massmedier. Men vi ser också den andra rörelsen, det vill säga att man i konventionella medier, man kan slå på radion och helt plötsligt så talar man om någonting som har sagts på Twitter eller som har sagts på Facebook eller så vidare. Så medierna relaterar till varandra. På ibland på väldigt komplicerade sätt och ibland på väldigt enkla sätt. Det är en partiledardebatt på tv, den diskuteras på Twitter. Det är egentligen okomplicerat att tänka sig detta och vi ser att det är ett helt naturligt sätt att använda de här medierna på. Men ibland så kan det vara mycket mer subtilt än så, det vill säga språkliga uttryck eller bilder eller så kallade memes kan utveckla sig i subforum på internet bland väldigt små, små publiker och sedan så kan de spridas och bli en del av sättet som vi, eh, som, som kan bli populärkulturella uttryck. Ta till exempel eh, internet eh, smiling, som från början var ett eh, kolon, ett bindestreck och en Uh, vad, vad blir det nu då, en, en höger parentes. en, en, en leende gubbe som idag är en emotikon som ingår och som, vi, som har blivit en så att säga kulturell figur för att jag är glad. Uh, och det här är så att säga ett, ett, ett komplicerat ek ekologiskt förhållningssätt mellan medier som är superintressant att uh, uh, undersöka närmare. En annan sak som Lindgren tar upp i det här första kapitlet är en medieteoretiker som heter Marshall McLuhan. Eller hette rättare sagt. Och han sa att medier är en slags förlängning av våra sinnen. Och med detta menar han att informationsteknologierna eller medierna de så att säga bestämmer hur vi ser på världen för att uttrycka det superenkelt. Eller rättare sagt vad som, vi, vad som görs synligt i världen. Så till exempel gjorde televisionen att vi kunde se direktsända eh, händelser från andra sidan jordklotet tack vare att man kunde sända television via satelliter. Och det är ett sånt exempel på där våra sinnen, synen och hörseln eh, så att säga förlängs i i rummet, så att säga. Vilket gör att jag kan se en direkt sända olympiska spelen från andra sidan jordklotet. Eh, visserligen mitt i natten då, men mina sinnen har förlängt så i mera överförd mening så eh, kan man ta olika eh, stora händelser som har hänt i historien, till exempel månlandningen eller en presidentdebatt eller eh, något annat, ett olympiskt spel eller en konsert eller någonting som så att säga gör att jag kan hemma i min tv-soffa eh, se någonting som har hänt någon annanstans och då har jag så att säga förlängt mina sinnen. Och vad internet gör då när vi får, gör ju att det här har blivit en radikalt ökad bandbredd på vad våra sinnen kan ta inifrån. Jag kan följa en gatuprotest i Kina på Twitter samtidigt som jag på YouTube tittar på någon som bakar en tårta i Kalifornien och jag kan göra detta, allt detta samtidigt till och med allting konvergerar i min läsplatta eller min smarta telefon eller i min dator och så vidare. Det vill säga och dessutom så har då de här teknologierna på ett dramatiskt sätt gjort att ökat tillgängligheten. Det vill säga, jag har en smart telefon, någon i Kina kan ha en smart telefon och vi kan kommunicera med varandra. Vi kan förlänga våra sinnen mellan mig som en vanlig människa och den här kinesen på andra sidan jordklotet som en vanlig människa. Vi måste inte gå igenom en jättedyr tv-länk till en satellit och tillbaka. Så bandbredden och så att säga antalet människor som blir del av den här sinnesförlängningen eller sinnesutvidgningen som medierna, de digitala medierna har medfört, är många fler. Och kanske är det först idag, det här var någonting som Marshall McLuhan sa på 60 eller 70-talet, jag minns inte riktigt nu vilket år det är, men någonting som kanske blir då som realiseras och blir verklighet först idag. Så för att summera det här första kapitlet. Först och främst, tekniken är varken bra eller dålig men den är heller inte neutral. Det vill säga, den digitala tekniken förstår vi i ett sammanhang. Tekniken påverkar samhället, samhället påverkar tekniken. Det andra är att tekniken skapar nya sätt för oss att förstå världen. Den förlänger våra sinnen. Den skapar nya flöden utav information mellan människor som befinner sig på olika geografiskt olika platser på världen. Och de digitala teknologierna förändrar samhället på ett fundamentalt sätt. Den förändrar hur vi producerar och hur vi konsumerar på olika sätt. Vi kan idag konsumera till exempel Facebook och det konstiga är att vi betalar ingenting för Facebook utan Facebook är gratis eller Twitter är gratis eller Youtube är gratis. Så frågan är Konsumerar vi det om det är gratis? Vad är det egentligen som händer här? Eller är det så att vi betalar med någonting annat än pengar? Kanske är det så att vi betalar med alla de här bilderna vi laddar upp, alla saker som vi klickar gilla på eller alla videos vi laddar upp och så vidare. Och den typen av information och data som vi genererar när vi använder tjänsterna. Det är gratis för att vi betalar, öppnar aldrig plånboken. Men kan vi verkligen säga att det är gratis om det är vi som, som ger någonting till de här stora företagen? Intressanta frågor att fundera vidare på.